I mitten av 80-talet lärde jag känna Freddy Wadling i Göteborg. Freddy var cool och hade spelat med legendariska band som Lädernunnan, Cortex och Liket Lever. Vid den här tiden var det bandet Blue for Two som gällde, tillsammans med Henrik Lipp. Freddy och jag pratade mycket om skräpkultur, musik och okkultism. Men framförallt var det filmintresset som förenade oss. Det blev många nätter i hans lilla lägenhet på Carl Gustafsgatan i Göteborg. Med skräckfilm efter skräckfilm efter skräckfilm. 1988 gjorde vi en film tillsammans på Super 8 med direktljud. Primitivt, men det fungerade bra, tyckte jag då. Långt, långt senare hittade jag filmen i en dammig kartong. Och jag tyckte fortfarande filmen var bra. Men en tanke slog mig när jag såg den. Vad skulle hända om Freddy och jag gjorde om samma film igen 26 år senare?